Hej. Jag läste igår en rapport som EY, eller Ernst & Young som de hette en gång i tiden, släppte för 5 år sedan, som har temat cross-sector convergence in health. Och en kommentar i den här rapporten, det var: vad är det som händer här? Vad är det som driver det? Och den här personen som de intervjuar där, en av ledarna inom EY, han säger att we're beyond the point of no return. Men att det går väldigt långsamt inom life science att plocka in nya innovationer. Och att det här att sektorerna går samman kanske är trögare inom life science än inom andra industrier. Av olika skäl. Men det är 5 år sedan. Och om vi var beyond the point of no return för fem år sedan, hur ser det då ut idag? Och temat för min presentation är sector convergence, någonting som ligger Sahlgrenska Science Park varmt om hjärtat. Och det är också ett av skälen till att jag började på Sahlgrenska Science Park som head of communications i oktober. Jag heter Mia Ekdahl och jag kommer från en life science bakgrund hela min karriär, men jag har jobbat med både startup-scenen och storindustri, men som kommunikationsansvarig. Jag tycker det är oerhört spännande när branscher förändras och se vad det är som händer och vad det är som driver det. Och just sector convergence, vad är det då? Jo, men det handlar ju om när en bransch eller ett område möter ett annat och sömlöst, långsamt, så glider de ihop. Och det är ju självklart så att digitaliseringen har drivit detta enormt mycket i hela samhället. Även då inom life science. Om vi digitaliserar samhället så är det självklart att i ett område som vården så skulle det förr eller senare komma dit. Kanske har det gått långsammare än inom andra områden. I den här regionen, Västsverige, så har vi också en lång historia av en framgångsrik mobilitetssektor. Så vi kan även se att den branschen närmar sig life science här. Och det är också en av de styrkorna vi skulle kunna bygga på, att vi har båda en väldigt stark ICT-industri och en stark mobilitetsindustri. Och life science då? Jo, men life science och de traditionella bolagen som har rört sig där har ju absolut ett intresse. Men ännu mer så ser vi ju att idéer och teknologier och forskare och innovatörer kanske framförallt kom från ICT och mobilitet. Hade ett ben i life science eller ett intresse för eller träffade någon och så kommer de in med idéer. Och där möts de här världarna. I somras förra året så presenterade Sahlgrenska Science Park ihop med Lindholmen Science Park en rapport som hette just Sector Convergence. Där min kollega Carl-Peter Mattsson och även kollegor från Lindholmen Science Park intervjuade företag och företagsledare inom alla de här 3 sektorerna i Västra Götaland och frågade dem om vad ser de framtidens innovationer och vad har de sina intressen. Och där i så kunde vi verkligen, verkligen poängtera att här händer det någonting. Och intresset där i var ju enormt stort för att fortsätta och växa inom det här området. Så för att gå vidare här då, så vi har då tittat på det här 4 kritiska faktorer som bolag som är i den här sektorn startup-scenen. 4 kritiska faktorer för de företagen som handlar just om sector convergence. Kapital, om vi börjar med det. Kapital har väl alla småbolag, alla startups letar kapital. Absolut. Men nu handlar det om nya vägar. De ska söka er som sitter här som representerar riskkapital. Och hur hittar jag rätt om jag inte har gått den vägen tidigare? Om jag kanske har en bakgrund i en annan bransch? Och hur hittar investeraren rätt bland alla de här bolagen som, ja men, de är inte riktigt life science och de är inte riktigt tech och de är inte riktigt mobilitet. Men vad är de för någonting? Och hur ska jag våga? Och är det här rätt för mig? Så här är en av de viktigaste frågorna. En annan enormt viktig fråga, det är access till data. Inte minst big data som vi kallar det. Teknologierna finns där, men vi är fortfarande rätt risk averse.
Och det är intressant i till exempel ett land som Sverige där vi har traditionellt ett väldigt stort förtroende för myndigheter i att dela med oss av våra personliga data. Men när det gäller att ge dem data till ett bolag, ja, då blir det svårare. Och hur kan man då få accessen till data? Om man har teknologin som skulle kunna göra den här till någonting mer, till någonting större. Och kopplat till det är testbäddar. Testbäddar och möjlighet att ta fram case studies. Därför att det är ju det som krävs för att kunna komma till marknaden. Då måste du ju ha exempel. Och exemplen, ja, vad skapar jag dem? Jo, men är du ett bolag som har din bas i Västsverige så finns det ju ingenting lämpligare än också att hitta testbädden här. Det gynnar företaget i närhetsprincip och att man kanske kan systemet, men det gynnar ju också oss som bor här. Då skulle ju vi först och främst här få tillgång till nya innovationer. Och du behöver de där testbäddarna för att ta fram case studies, kunna växla upp, växla ut och komma ut på marknaden internationellt. Och nationellt och nordiskt. Och sen är det där med kontaktytorna och nätverken. Du kommer från en miljö, kanske har en fot i en annan. Men nu ska du helt plötsligt knyta helt nya kontakter, bygga helt nya affärer, skapa nya nätverk, nya samarbetspartners, nytt kapital. Och det är lite svårt ibland att hitta rätt. De här fyra områden är de fyra frågor som vi mest hör från bolag som kommer till oss, men också bolag vi möter i andra miljöer. Det är egentligen samma frågor som vi hör från kapitalsidan också. Det är det de funderar på. Vet de egentligen vem de ska kontakta? Har de egentligen tillgång till den där datan som de behöver för att kunna marknadsföra sin produkt? Har de egentligen några testbäddar som de kan använda? Jag har inte sett några case studies. Ja, lite grann så där. Men finns det verkligen någon bärighet i detta? Jo, men det är ju där en aktör som Sahlgrenska Science Park ska finnas. Precis mitt i det där. Vi är inte de enda. Vi hoppas att vi är unika på vissa sammanhang, i vissa sammanhang. Men varför behövs aktörer som Sahlgrenska Science Park i det här systemet? Jo, men vi gillar att kalla oss neutrala. Vi hoppas att vi är relativt neutrala. Vi är i alla fall inte vinstdrivande. Men vårt syfte är att accelerera life science business i Västsverige. Men skapa en internationell marknad. Och just hjälpa bolagen med de där punkterna. Och hur gör vi det då? Jo, men då gäller det ju att vara... Jag ska säga att vi är alla de vita ytorna här. Kanske inte texten och symbolerna, men annars är vi alla de vita ytorna. Det är där vi rör oss. Man kan kalla det att vi är lilla oljekannan som är där och oljar till det. Tanken är ju att gränserna ska bli lite suddigare och de där blocken ska glida ihop. Du behöver accessen till akademin. Du behöver pengarna. Du behöver industrin, du behöver storindustrin från alla de här sektorerna. Du behöver de samarbetena. Du behöver samhället. Du behöver ju det vi pratade om, big data till exempel. Du behöver samhällets förtroende. Du behöver tillgång in i sjukvården för de här testbäddarna. För att bygga dina case studies. Och du behöver hitta de rätta partners på servicesidan. Vad vi kan göra det är att vara lite överallt i det där systemet. Hitta kontakterna. Sätta ihop 1+1. Förhoppningsvis blir det inte bara 3 utan 4, 5 och mer. Och leta och se, finns det några plattformar? Finns det... några miljöer? Finns det några kontakter som det här bolaget ännu inte kände till? Och jag ska ge några exempel på hur vi gör där. Och också skapa idéer för kanske fler liknande projekt. Vi pratade ju förut om kapital i en av de stora frågorna. Och det finns ju fantastiskt många möten. Det här är ett exempel på när kapital kan möta idéer. Ett annat är att titta på, som det här projektet Sector Convergence är, hur kan vi samla de krafterna som finns? Hur kan vi samla intresset? Behövs det fonder? Behövs det fler möten? Behövs det färre möten? Ska de vara specialiserade? Och i de diskussionerna är vi mycket inne och pratar med både investerare och småbolag. Och att vara här idag är också en sånt exempel. Vi pratade om access till big data. Ett problem där... som vi har identifierat ihop med samarbetspartners,
det är ju att språket kan vara ett problem. Om vi har register på svenska och datan där är på svenska, då är det ju väldigt viktigt att de AI-system som vi vill tillämpa faktiskt förstår språket. Så tillsammans med flera andra parter så projektleder vi ett projekt som vi kallar för svenskt språk, medicinskt språkdatalab. För att just identifiera vilken terminologi använder den svenska vården i registren så att det kan tillämpas med hjälp av AI i framtiden. Ett tredje exempel då kommer från testbeds-sidan där vi också är involverade i ett projekt för att identifiera möjliga testbäddar inom den offentliga vården och prata med industrin. Vad är det ni behöver? Vad är det för typ av testbäddar ni skulle vilja ha access till som ni tror finns? Och se vad finns det för testbäddar där ute i vården som redan är där och hur kan vi helt enkelt öppna upp accessen för industrin så de har mer tillgång till det. Förutom de stora plattformar som finns i Sverige med Max 4 och Testa Center i Uppsala etc. Så det kan vara mindre testbäddsmiljöer också. Och hur kan vi göra dem tillgängliga? Och sen pratar vi om det här med kontakter och nätverk. Och i en organisation som våran, som är förhållandevis liten, så handlar det ju om att hitta människor från olika bakgrunder och att konstant vara ute på möten som det här och knyta kontakter. Och eftersom vi inte har ett eget vinstintresse, allt vi gör syftar till att accelerera life science business. Så vi är här för att låta A möta B på ett strategiskt sätt. Vi är inte en servicepartner. Vi är en strategisk partner. Och vi kommer inte att ge varken företag eller kapitalmarknaden det de absolut säger att de vill ha om inte vi tror att det är det bästa. Där hoppas jag att en organisation som Sahlgrenska Science Park kan ge som mest nytta. Och det känns jättekul att stå här och prata lite om det här och sen se några bolagen i vår miljö som kommer efter mig nu som talare presentera vad de jobbar med. Och förhoppningsvis kanske ni kan få några inblick om de känner att det är den här typen av service de vill ha och får. Så med det tackar jag för mig.